Hej, jag heter Mattias. Jag har precis flyttat in på fjärde våningen. Jag går bara runt och presenterar mig själv som Mattias. Jättebra, jättebra. Välkommen. Tack. Har du bott här länge? Oj. Tack. Förlåt, har du bott här länge? Jag har... välkommen, tack. Hej. Hej, jag heter Mattias. Skulle bara presentera mig, jag har precis flyttat in på fjärde våningen. Oj! Oj, vad märkte du? Förlåt mig. Vad sa du att du hade flyttat in? Fjärde våningen, alldeles nyss. Okej, trevligt. Bra. Yes. Jag lever. Du verkar inte så vid liv. Men jag tycker också det var kul. Jag tycker det var jättekul. Ja, hej. Nej, det är inte det jag säger hej till. Hej. Jag säger hej till, ja. Oj. Hej, Mattias heter jag. Hej, Carl Jonas. Trevligt. Jag skulle bara presentera mig. Jag har precis flyttat in på fjärde våningen. Ja, kul. Kul när det kommer någon ny. Så det känns lite ovant. Men spännande. Ja, det kan ju vara lite svårt att komma in i det. Ja, jo, det tar ett tag att installera sig. Ja. Vad sysslar du med då? Jag är lärare. Lärare? Mm. Vad då för sorts lärare? Grundskolelärare. Grundskolelärare, kul. Har du hälsat på de övriga grannarna? Jo, det har jag gjort precis. Ja, kul. Har du sett tvättstugan? Förlåt? Har du sett tvättstugan? Längst ner i källaren? Nej, det har jag inte sett. Nej. Vill du att jag ska visa det? Ja, tack. Men, inte nu. Men vi syns i huset. Ja, absolut. Hej. Hej.